Golvet kan läggas flytande, det vill säga att brädorna limmas ihop om du har ett rum som är max 4x4 meter. Metoden passar bra om du har ett befintligt fast golv eller en betongplatta. Du behöver de här verktygen. Tumstock, slagkloss, hammare, såg, borr, golvbaksmälla, distansklossar, penna, trälim. Det är viktigt att golvet aklimatiseras i oöppnad förpackning i samma miljö som det ska läggas i, minst 48 timmar. Försäkra dig om att underlaget är fast och plant. Använd fuktspärr om du har betonggolv. Över det heltäckande underlaget lägger du en foam eller grålump papp för att få ett ljuddämpat golv. Börja i ett hörn med lång och kortsidans not vända mot väggen. Kontrollera om väggen är rak. Markera ojämnheter på golvbrädan med hjälp av en distanskloss och en penna och justera efter den ritade linjen. Använd distansklossar så du får minst 8 mm mellan golv och vägg, så golvet kan röra sig. Anpassa nästa golvbräda så den passar på längden. Lägg brädan fjäder mot fjäder mot den redan lagda golvbrädan. Markera och kapa. Limma ändsponten och sätt ihop brädorna. Använd golvbaksmälla och hammare för att slå ihop golvbrädorna. Avsluta med en distanskloss som håller golvbrädorna i spänn. Torka bort överflödigt lim direkt. Ta en fikapaus och låt limmet i kortändorna på första raden torka. Är den avkapade biten från första raden längre än 40 cm kan den användas som start på nästa rad, så slipper du spill. Lägg en limsträng i golvbrädans not. Sätt ihop brädan med den första raden. Använd en slagkloss så du inte skadar fjädern. Upprepa stegen för resterande rader. Skarvarna på de olika raderna ska ligga minst 60 cm omlott. Har du ett hinder på vänster sida i rummet så lägger du den här raden från det hållet, även om alla andra rader lagts från höger. Finns det elementrör behöver brädan anpassas. Markera rörens mittpunkt på golvbrädan genom att mäta avståndet från distansklossen och från den liggande golvbrädan. Borra hål som är lite större än rören för att tillåta golvet att röra sig. Markera och såga ur området som ska placeras innanför rören. Sätt biten på plats. Du behöver antagligen anpassa bredden på sista brädan. Lägg två golvbrädor med fjädern mot väggen ovanpå senast lagda bräda. Skjut in den översta brädan mot väggen. Markera på den mellersta brädan. Kapa. För att få så nära 8 mm som möjligt till väggen kan du snedkapa sista brädan. och lägg på plats. Sätt distansklossar så golvet kommer i spänn under torkningen. Lägger du golvet i flera rum som är i direkt anslutning till varandra ska du ha en expansionsskarv på minimum 8 mm mellan rummen. Täck med en tröskelplatta. Avståndet mellan golvet och väggarna döljer du med golvlister. Nu kan du njuta av ditt massiva trägolv. Du hittar hela vårt sortiment på moelven.se.